Det är traktorparad på Målilla Traktor Power Weekend 2014. Familjen Pihl kommer med sina underbara BM och Munktells typ 30. Här är en boxer och en BM10. MF595 låter manligt och den ska vara med på traktorpullingen lite senare. Volvo-traktorerna kommer på rad och den underbart rostiga traktorn är en Munktells GBM V1. Det är en gengasvariant på BM20. De superlackade Volvo BM-traktorerna kommer från den kände renoveraren Bengt Johansson. Här kommer Tibro-gänget. De ska köra traktorpulling. IH-killen är traktorkändisen Bengt Eriksson från Borlänge i Dalarna. Han har siktet inställt på att vinna traktorpullingen.